Hej allihopa! Välkomna till Göffi Fototips och ett nytt avsnitt. Jag som Peter. Och idag pratar vi ett lite annorlunda avsnitt eftersom jag är på semester och det är min födelsedag. Jag är i Portugal och jag är nära en ort som heter Viana do Castelo. Viana do Castelo är nordvästra hörnan av Portugal, nära den spanska gränsen. Och ett helt underbart ställe kan man väl väldigt kort och enkelt sammanfatta det som. Och just det här hotellet vi bor på, kan jag bara nämna innan jag går över till dagens avsnitt, är började byggas 1554. Så vi snackar stenbumlingar. Vi snackar vårt hus hemma som är byggt 1890. Känns ju riktigt modernt. För man faktiskt använder tegel. Och här finns en schysst pool i så här romersk stil och schysst hus. Och, ja. Det är trevligt helt enkelt. Men dagens avsnitt då? Jo, jag tänkte när man är på semester så här, så jag känner ofta för att fotografera blommor. Ofta är det så att när man är på semester, kanske en charterresa någonstans, så gör man det på hösten eller på vintern. Och det finns inte en blomma hemma annat än man kan köpa i en blomsterbutik. Och då är det rätt frestande att liksom bara massera dessa färger och fotografera dem rakt upp och ner. Men jag tänkte idag ta mitt makroobjektiv, min D7000, och fotografera en och samma blomma i lite olika ljus. Och egentligen inte lägga någon värdering i det, utan mer bara testa. Här är direkt solljus, så här ser det ut. Här är skugga, så här ser det ut. Och så ska vi se om vi kan hitta lite andra spännande ljusförhållanden här också någonstans. Så låt oss hoppa över till det första scenariot. Okej, första scenariot här nu då. Direkt solljus. Vilket du kanske är det mest naturliga att fotografera dig. Det är en kommentar jag hör ofta på, till exempel på bröllop. När gäster kommer fram och säger att det är fantastiskt ljus idag. Så klarblå himmel, ja det är fantastiskt bra för bröllopet och bröllopsgästerna. Men för mig som fotograf så får det gärna vara ett annat mål på himlen som liksom gör det lite mjukare. Men vi ska se hur det blir. Jag har hittat en blomma här nu. Jag tänkte hålla den framför mitt makroobjektiv och ta lite olika bilder. Helt enkelt. Och se hur, och ska försöka få samma komposition varje gång också. Se hur det kan arta sig här. Så direkt solljus. Fokusera någonstans i mitten här. Så där har vi fokusen inställd. Jag ska inte plåta manuellt läge. För en gångs skull ska jag faktiskt inte fotografera i manuellt läge. Vad blir blomman av? Där. Så nu ska vi se. Där. Jag ser att vi får ganska skarpa skuggor. Hårt blir det. Men trots allt. Fina färger i solljuset där då. Testa fotografera mot en annan bakgrund. Lite mörkare bakgrund. Lite annat ljus. Det är direkt solljus det här också såklart. Ljuset träffar lite annorlunda. Sådär. Låt oss testa skugga. Open shade. All right. Skugga. Betydligt behagligare för mig att stå i skuggan kan jag säga. Inte bara för att det är bättre ljus tycker jag, utan det är lite svalare också faktiskt. Samma sak. Och nu har jag en halvljus bakgrund här. Se om jag kan få lite ljus bakgrund. Så där någonting. Jag ser att det är nästan inga skuggor alls på blomman. Det är väldigt, väldigt jämnt ljus. Fokuserar på samma ställe ungefär. Sådär. Det blev väl inga höjda bilder, men trots allt helt okej. Okay. Sen om jag kan få till lite bokeh i bakgrunden på något sätt. Se om vi hittar den någonstans. Här kan jag få lite mer lite blå himmel i bakgrunden. Sådär. Snyggt. Lite apelsiner i bakgrunden, men de syns väl inte. Så det blir en ren blå eller grön bakgrund. Ska vi se här. Ja. Sen man kan få lite färger i bakgrunden också. Det är alltid trevligt. Sådär, nu har jag tagit mig upp i buschen här och hittat en schysst blomma. Blå. Som jag tänkte då lägga lite grann som bakgrund. Jag är fortfarande i skugga. Lägga som bakgrund mot det här orangea. Se hur det kan bli. Så vi testar en gång till. Ja, det här ser coolt ut.
I alla fall när jag tittar i söken. Helt andra slutartider såklart. Men fantastiskt fint ljus. Alltså, här kan jag till och med ha lite ljus som strimlar ner genom träden här. Som jag kanske kan få med i bilden också på något sätt. Ja, det är gröna löv jag kan leka med. Ska vi se något sånt. Så när jag väl har hittat fokusen på själva blomman här. Då kan jag placera, flytta blomman en aning. Komponera om. Och då får jag lite blått mot det orange. Snyggt. Jag ska ställa mig under ett av apelsinträden här. Och se om jag kan få till lite ljus som sirlar ner genom löven. Åh, hej. Sådär, vet jag inte hur mycket det syns, men genom det här lilla clementinträdet här så kommer det ner lite ljusglimtar ibland. Och eventuellt kan jag få en snygg komposition. Någon av dessa träffar där kanske. Träffar ett löv lite i bakgrunden där. Ja, det blir enorma kontraster bara på grund av det här. Vi ska se om jag kan få till någonting annat här. Där har vi en liten ljusglimt på själva huvudblomman. Nu har jag väl en icke-vacker pose när jag fotograferar här. Men det är sånt får man ta. Och glöm inte, man kan också leka med så att säga, ljusa bakgrunder. Det vill säga om du tar någonting i solen lägger det i bakgrunden. Eller någonting som är i skugga lägger det i bakgrunden. Så får du kan det här själva huvudmotiv framträda. Olika mycket, olika grad. Så vi ska se lite ljus som sirlar igenom här. Någonstans där och sen lite mörkare bakgrund. Ja, ni förstår själva att man kan hålla på och leka så här hur länge som helst. Men jag hoppas att ni fick en liten idé kring vad man kan göra. Och det här är ett ganska smidigt sätt faktiskt. Man vilar objektiv. Eller motljusskyddet lite grann mot tummen så här, så kan man leka med deras fokus men även så självklart då komposition. Testa det nästa gång ni är på semester eller när ni är hemma. Det var allt för den här gången. Ciao ben arrivo.